Det här är extra materialet till podcasten Effekten och avsnittet VR, vad händer nu? Niklas Johansson från vrsverige.se besökte oss. Google lägger ner Tango, varför då? För att de satsar på AR Core. Det är AR Core är Androids motsvarighet till AR Kit, och fördelen med de plattformarna jämfört med Tango är att de funkar på en större bredd av installed devices. Tango var beroende av Tango-telefoner som det bara fanns ett par olika modeller av, men AR Core har snart 100 miljoner liksom, devices där ute. Och jag som lekman för AR blir ju helt blown away när man ser Apples senaste presentation. Nu börjar jag förstå liksom. Är du imponerad också? Så kan jag ställa frågan. Nej, jag är inte imponerad. AR-kit och AR-core, alltså den här ingångsvägen till AR som nu kommer att kunna användas av massor. Det är egentligen väldigt, väldigt rudimentär sensorik. Det handlar ju bara om att, i stort sett handlar det bara om att känna igen plan. Att kunna fästa grafik vid plana ytor. Sen så är ju applikationen av det mindblowing, och jag hade kul med att fota mig tillsammans med Stormtroopers med min pixeltelefon här idag. Nej, men så sånt finns ju. Men det är ju inte immersive på riktigt. Jag skulle säga att AR-kit och AR-core är en inkastare på samma sätt som cardboard var för VR, är de för AR. Men såklart med mycket större kommersiell potential, för att nu har vi ju liksom nästa Harry Potter, nästa spel efter Pokémon Go kommer ju bygga mycket på AR-kit och ha Harry Potter IP. Så vi kommer gå in i magiska portaler genom våra vanliga väggar och golv snart, eller möta drakar på fotbollsplaner eller vad vi kan tänkas göra. Men det är ju fortfarande en interaktion genom en skärm. Det vill säga, AR ser mycket mer imponerande ut på screenshots än vad VR gör. Bättre reklam. Mm. Ja, mer inherently viral. Men vi vill ju alla ha smartglasögon där vi kan skifta mellan AR och VR som vi vill, helt seamless. När är vi där då? Säg år. Ja, nej, men när vi satt och startade det här företaget kring VR Sverige-sajten för 1,5 år sedan, då sa vi 5 år. Så nu har vi 3,5 år kvar. Och då kommer skiftet ha skett till post-VR eller the iPhone moment i VR-AR. Så att då kommer nog liksom den stora konsument-hit-produkten. Ja, varje dag så sitter jag och plockar fram 5 eller 10 highlightade artiklar i nyhetsflödet om ARVR, och bara senaste veckan har det hänt massor. Det här med att Google släpper Tango och koncentrerar sig på AR-core, att Facebooks AR-plattform är öppnad för alla utvecklare, att även Snapchats AR-plattform likaså. Och att apropå Pokémon Go till AR-kit, så har de några nya funktioner som bygger på den nya AR-prylarna på iPhone. Så ja, det händer saker hela tiden. Magic Leap har man hört någonting från den här veckan också. Det här mytiska. Ja, de vaknar. Ja, de har presenterat ett projekt tillsammans med Sigur Rós om något psykedeliskt musikvisualiseringsmjukvara som de kommer ha. Men fortfarande ingenting om hårdvaran, men där får man ju bara avvakta. Ja, det, ja, alltså det där, när du tog upp det där med sjukvård, och då förstod jag ju direkt. Det här med lura hjärnan, som jag sa då, alltså, det är det som behövs. Alltså, för de som inte är mottagliga för psykiatrin och den biten, kan ju det här vara ett alternativ. Ja, men man jämför det mycket med psykedeliska droger. Det är ju mycket som har, väldigt många som
börjar använda VR, får hem sina VR-maskiner, börjar prata om att de får lucid dreaming och att de minns mycket mer av sina drömmar som en effekt. Mm. Så att det är verkligen någonting som börjar kopplas om i hjärnan när man vänjer sig vid flera olika världar. Hela avsnittet, avsnitt 55, finns på effekten.se. VR, vad händer nu? Och just där på effekten.se finns det mer poddavsnitt om den pågående digitaliseringen.